Jämförpris kan väl liknas lite om, som när man räknar ut medelhastighet. Jämförpris, då tänker man vad kostar en liter av ett ämne, vad kostar ett kilo eller vad kostar en meter av ett ämne eller en vara eller någonting. Jämförpris stöter man ju på i affärerna när man handlar. Och det är ju, man har som ett riktmärke, man ska kunna jämföra olika varor och se vilket som blir dyrast per kilo, per liter eller per meter. Och vi ska titta på några lite enkla exempel först där man kan klura ut det lite mer, och sedan ska vi lära oss att man kan man ställa upp och räkna ut om det är lite mer ojämna vikter, ojämna volymer och så vidare. Första uppgiften här, 5 deciliter kostar 8 kronor. Då ska jag alltså ta reda på i detta fallet vad kostar en liter av ämnet. Och då är det ju lätt att jag, då tänker jag att jag har 5 deciliter kostar 8 kronor. Vad kostar då 10 deciliter? Jo, 10 deciliter måste ju kosta dubbelt så mycket. Jag kan ju tänka att jag köper två sådana här förpackningar som kostar 5 deciliter. Då blir det ju att 10 deciliter kostar 8 kronor. Då får vi ett jämförpris på 16 kronor per liter. /liter. 16 kronor per liter. Tänk som sagt att du har två förpackningar, blir ju 10 deciliter. Nästa, då har vi 200 gram kostar 14 kronor. Då ska vi ta reda på vad kostar ett kilo av den här varan. Och ett kilo, det är ju då 1000 gram. Och jag har 200 gram. Då måste jag alltså ta fem sådana här förpackningar. Fem sådana här förpackningar som kostar 14 kronor. Alltså blir det 5 gånger 14. Och här har vi då ett jämförpris på 70 kronor per kilo. 70 kronor kilot. Nästa, 250 milliliter kostar 6 kronor. Då ska jag ta reda på vad kostar en liter. Det första jag måste veta då, det är att 250 milliliter, att det krävs 1000 milliliter för att bli en liter. Då behöver jag alltså fyra sådana här 250 milliliters burkar eller vad det nu är för att det ska bli 1000 milliliter, det vill säga en liter. 6 gånger 4, 24. Jämförpris 24 kronor per liter. 4 meter kostar 60 kronor. Det kan ju vara någon list, trälist jag ska köpa för att sätta lister längs golvet. Och då ska jag ta reda på vad är jämförpriset för den här listen då. Då får jag tänka att 4 meter kostar 60 kronor. Vad kostar en meter? Ja, det måste ju kosta en fjärdedel så mycket. 4 meter delat på 4, det blir ju en meter. Alltså får jag dela 60 på 4 för att få vad en meter kostar. Femton kronor per meter. Sedan har jag att 400 gram kostar 9 kronor. Då har jag ett litet nytt problem som uppstår. Att från 400 gram, jag kan ju inte plocka två burkar blir det 800 gram och tre burkar blir 1200 gram. Och det är mer än ett kilo. Jag kan alltså inte hitta direkt upp till 1000 gram. Då tar jag omvägen över 200 gram istället. Då går jag bakåt ett steg eller går ner en till hälften. /200 gram kostar 4,50 kommer jag fram till då. Och då kan jag ju ta steget till 1000 gram, för det behövs ju fem sådana här burkar för att det ska bli 1000 gram. Och då får jag ett jämförpris på 22,50 kronor per kilo. Jag får alltså dela här för att komma ner till 200 gram. Sen kan jag multiplicera med 5 och få 1000 gram.
Likaså den sista här, 300 milliliter kostar 12 kronor. Kan ju inte multiplicera mig upp till 1000 milliliter på ett vettigt sätt. Så går jag ner, och 200 har jag svårt att nå här också, då går jag ner till 100 milliliter istället. Hundra milliliter kostar då 4 kronor. Jag får dividera 12 med 3, precis som 300 milliliter med 3. En tredjedel av detta är alltså 100 milliliter och det kostar 4 kronor. 1000 milliliter går då på 100 milliliter gånger 10. Jag tar 100 milliliter 10 gånger 4 gånger 10. 40 kronor per liter får jag ge. Nästa steg. Här kan jag ju som 400 gram, det skulle jag kunna dividera med 2 och få fram vad 200 gram kostar och sen multiplicera med 5. Men jag kan också alltid ställa upp och räkna ut. Så har jag tillgång till miniräknare så kan jag alltid räkna ut jämförpriset genom att göra på följande sätt. Jag tar priset delat på vikt, volym eller längd beroende på vad det är för någonting jag ska räkna ut. När jag tar vikten så är det viktigt att jag räknar i kilo. Tar jag volymen ska jag tänka i liter. Tar jag längden så ska jag mäta i meter. 400 gram kostar 75 kronor. Kronor delat på 0,4 kilo. Sen får jag knacka in det på min räknare. Det blir 750 delat på 4, 375, 187,50 om jag räknar rätt. Men det kan man ju kolla på min räknare. 75 delat på 0,4, slår in där. Och då får jag enheten kronor per kilo. Nästa, då har jag 4,62 kilo kostar 90 kronor. Här är det omöjligt att, som vi gjorde på tidigt förra sidan, att klura ut det, utan här måste vi ju ställa upp det enligt formen jämförpriset lika med priset dividerat på vikt, volym, längd. Och i detta fallet är det vikt och den står redan i kilo. Då tar vi 90 delat på 4,62. Och det får man också slå på mina räknare vad det blir. Nästa gör vi likadant. Här har vi priset delat på volymen. Volymen ska ju vara i liter. Då blir ju detta 0,290 liter. Och då har vi ett jämförpris i kronor per liter. Så har vi lite enklare uppgifter, vi har 5 deciliter, vi har 200 gram, 250 ml, 4 meter, 300 ml, 400 gram till exempel. Då kan man ju utan miniräknare och utan att ställa upp det räkna ut det genom att tänka att jag tar 2 burkar, jag tar 4 burkar. Jag delar med 2 och sen multiplicerar med 5. Då kan man så att säga lista ut det. Men är det lite ojämna värden, 4,62 kilo, 290 ml, då ställer man upp det enligt modellen. Priset delat på vikt, volym, längd. Nackdelen med den här metoden är att man behöver någon form av miniräknare för att räkna ut det. Har man bara tillgång till det så kan man ju även lösa de här uppgifterna med den metoden. Då kan man ju ta 8 delat på 0,5, 14 delat på 0,2, 6 delat på 0,25, 60 delat på 4, 9 delat på 0,4 och 12 delat på 0,3. Men den här metoden är ju till för när man inte har tillgång till miniräknare utan man ska räkna ut det på stående fot.